då har AFC Eskilstuna öppen träning på Tunavallen. Träningen börjar klockan 11.00, slut ungefär vid 12:30. Då finns spelarna och tränare tillgängliga för frågor. Man kan ta bilder med dem, man får autografer. Dessutom så kommer vi att bjuda på korv med bröd, kaffe och bulle till alla som kommer. Så att, ta med några kompisar och kom ner till Tunavallen. Ju fler vi blir desto bättre. Hur kommer det sig att vi tar det här initiativet? Nej, vi tycker det är en kul grej. Vi vill att folk ska komma och lära känna våra spelare och ledare och ha möjlighet att ställa frågor till oss. Både vi personalen och spelare och ledare tycker att det här är en kul grej helt enkelt.